Och har du sett så mycket folk? Du har aldrig sett så mycket folk, va? Och här också. Här sitter hela vägen. Alltså, jag har sett så mycket folk. På Skandinavien så hade vi, jag vet inte, det var rätt mycket folk. Vad säger du nu? Lampan. Framtiden. Förstå framtiden. Robert. Vet du varför idrottare är så miljövänliga? Va, nej. Det är så många som går på sprit. Jag hörde det där. Du håller utanför det, hörde du? Du håller utanför det här. Du, Robert. Nej, du ska säga pappa. Pappa, nej, men, ska men säga skit, pappa. Skit i det här nu, Robert. Kör Rickardsson. Va? Kör Rickardsson. Robert, kör Rickardsson. Du ser, jag har ju lirkat upp dem här nu, vet du. Nu är du bara döna, nu är du bara kör på liksom. Du kör med, hej, mitt namn är Tony Rickardsson. Du kör, bara. Björn, jag gör inte honom längre, har jag sagt. Det gör du ju. Nej, det gör jag inte. Gjorde du senast igår? Det gjorde jag inte senast igår. Du ringde till Barncancergalan och sa att du var sjuk och så åkte du till Bofors årsstämma och fick 10 000 i en hundbajspåse. Hej. Mitt namn är Tony Rickardsson. Man får inte slå barn. Jo, Björn, det får man, för nu är vi på en scen och då är det bara roligt. Med kärlek, omtanke och värme ska vi möta våra barn. Att se in i ett barns ögon, ja, det är som att se in. Varför slut? Nej, men jag kissar. Barn gör så. De kissar. Är du inte klok? Är du sur nu? Nej, jag är bara lite förvånad. Jag visste inte att vi skulle kissa på varandra. Nej, kanske vi ska du stå här istället. Så vi har sitta varandra och kissa på dig. Ska vi göra så då? Ska vi göra så? Nej, tänker jag inte göra. Varför inte då då? Jag är trött, Robert. Du kan väl inte vara trött och har vilat i ett halvår? Du var utbränd, stod i varandra tidning. Nej, jag är inte bitter, så. Käften där borta! Alltså nu ska lilla fröken lyssna på mig här. Det här kanske kommer som en liten överraskning för dig. Men att vara komiker innebär att man ska vara rolig. Det räcker inte att stå på Melodifestivalen och se ut som en manlig version av Skrållan. Om du skärper nu, har lite manuskript, så ska vi klippa av dem med jävla lockarna. Så får vi se hur söt du är då. Ska vi säga så, va? Ska vi säga så? Va? Men säg någonting då! Hej. Det mesta är ju egentligen bara improvisation liksom, ja, som kommer. Kan jag fina ett glas? Ja, men absolut. Vad heter ni? Jenny. Felicia. Ja. Ska jag också statskriva? Nej, men trängs inte, gubbjävel. Varsågod. Nej, jag tar mina skämt. Du kan inte sitta där och se söt ut. Du tar ju fokus. Ja. Vadå? Kolla här. Vadå? Håret. Så skulle man. Alltså, men du är som en hundvalp som folk kan låta bli och tycka om. Det har ingenting med teater att göra. Det finns inga hantverk bakom. Vadå hantverk? Hantverk! Som Hassan och Tage? Ja, Hasse och Tage! Alltså du är ärligt, när du drar dina skämt. Jag fattar inte varför folk skrattar överhuvudtaget. Jag fattar inte heller faktiskt när jag ska vara. Det bara funkar liksom. Du, Robert! Ja? Vet du vad som är? Vet du vad du skulle ha gjort? Vadå? Som hade blivit jävligt roligt. Tony Rickardsson. Du skulle kört den bara, hej, mitt namn, Tony. Jag vill ju förlåt, jag vill bara säga. Nej, fan, gud vad bra det var. Det var så, nej men det var fantastiskt, de älskar ju er. Ja, tack. Nej, men det är Björn, han är så otroligt, vi är ett sånt dream team. Ja, men det är verkligen, jättebra, snyggt jobbat Björn. Tack, vem är du? Fan vad bra! Vi ses i bara. Ja, det gör vi, här. Kände igen honom då. Vadå? Var det han? Lasse? Vem? Lasse Brännström. Brasse Brännström? Ja. Nej. Nej. Han är ingen bra. Björn. Du, jag tänkte så här. Det där hoppet som du gjorde i parlamentet. Kommer du det? Stefan Holm. Ja, just det. Ja. Ja, det tyckte jag var så skojsigt. Ja. Jag tänkte, men du kan göra det ännu roligare, vet du, om du struntar i händerna. Om du bara hoppar upp och så tar inte emot det liksom. Så här bara, så. Det blir mycket roligare. Tack, Robert. Ja, nej men. Varsågod. Ja. Nä. Ja, bra. Hej. Mitt ben! Ja, titta. Där är jag.
Där, där har du hantverk. Vi sticker ut. Ja, det är humor. Mona Sahlin kallade under partiledardebatten Reinfeldt för hycklare, feg och lögnare. Det handlar om framtoning, va? Det handlar om framtid. Om Hitler hade sagt det här, feg, va? Lögnare! Hycklare! Då hade det känts hotfullt. Men nu var det Mona Sahlin som sa det, va? Feg, hycklare, lögnare. Det är som att Hitler skulle säga, ha en bra dag. Ryssland rasar med de här över Dorsins tingelingsång och nu så upprustar de. Den har stora chanser att hamna på toppen av de här hitlistorna. På samma sätt som Dorsin har stora chanser att hamna på botten av Baikalsjön. Jag var faktiskt med i en sån här sängkammarfars som hette Ryssen kommer, heter den. Utspelar sig på ett fångläger som har mycket dörrar att springa och smälla i där. Och i en av de här cellerna så låg det Sven Melander. Spelade en gammal läspande fransk onanist som låg och skrek. Han skrek så här: De Gaulle, De Gaulle, De Gaulle! Nu kan man åka på rymdresa från Kiruna. Jag är helt ointresserad av rymden. Ja. Vill jag uppleva någonting tomt och kallt så åker jag hem till min familj. Vi skickade upp Göran Persson på den här resan. Men vi fick pengarna tillbaka för han blev aldrig viktlös. Ska man åka på en resa, det gäller att man åker med rätt bolag så man inte får sån här, som Christer Fuglesang, en sån här standby-biljett på 15 år. Sen måste man fråga sig när man åker upp i rymden, är jag redo för att bajsa i tyngdlöshet? Jag övade själv på det där genom att bajsa när jag hoppade från femmans trampolin så här. Jag är inte redo. Toven har varit i blåsväder. Nu senast när han sa att kondomer inte hjälper mot AIDS. Hur ska påven bli mer populär? Jag vet. Han kanske kan ha en sån här liten rolig mössa. Nej, just det. Han har redan varit på det mötet. Ja, ska han bli populär i Sverige, då ska han nog göra en skiva med Electric Banana Band. Laga kladdkaka med Per Morberg och skrapa en trisslott i morgon-tv. Och tala om att han hejar på Sirius i bandy, att han sorterar soporna och gillar barn. Nej, stryk det sista. Inte det. Han kan göra reklam för Elgiganten istället. Och en cykel på köpet. Jag spelade med i en sängkammarfars en gång. Ja, på 80-talet. Med Johannes Paulus den andra. Oj. Alltså den förra han, den tysta. Ja. Han spelade sig själv i den där pjäsen som hette Kors i Jösse namn. Där sprack kondomen. Ja, nu fick jag AIDS, men det går över. Han var väldigt rolig. Han fick inte guldmasken för den här rollen, men han vann guldpenisen i Bremen. För bästa stand-in. Stående ovation. Han kände ju Rolling Stones också. Han var riktigt rolig, den där Paulus. Vad kände Johannes Paulus någon i Rolling Stones? Nej, Johannes Brost pratar jag nu. Alltså, ja, förlåt. Det är Johannes Paulus. Nej. Han med hatten. Nej. Han är rederiet. En finsk datanörd ersatte fingret med en USB-sticka. Vad skulle du själv vilja byta ut? Jag skulle vilja operera in en termometer i stjärten. För att kolla tempen? Nej, för att det är skönt. Ja. Får du många gig på det? Gig och gig, ja, jag vet inte, jag är inte... Det jobbiga är de här datanördarna, det är ju de som är problemet. De sitter själva datanördarna? Datanördarna, som sitter uppe hela nätterna och dricker Red Bull med krökta fingrar och luktar kiss och bara chattar och snattar och flattar. 23 timmar ringer hela tiden. Ja, de gör det. Robert, vad är det som har hänt på din hand? Lugna ner den nu. Sådär. Men berätta om datanördarna. Vad händer när man blir en datanörd? Ja, ja, jag tror att kroppsspråket kan förändras. Man blir stel, inåtvänd. Okay. Låt mig illustrera på min docka här, Annika. Om Annika kommer in med ett finger och på det här viset och håller upp. Ja, då får vi signalen. Hörrni, har ni tänkt på en sak? Nu vill jag sträcka upp ett varningens finger här. Men om handen hamnar lite längre in, ja, då får vi ett helt annat
uttryck, ett jävla budskap. Ja. Samma hand på detta vid men ett annat finger på ytterligare ett budskap. Ja, just det. En annan hand här uppe vid sådär lite grann. Sådär. Jag har sagt, nej men jag har inte blivit informerad. Nej men så har jag aldrig sagt. Nej. Det tror jag inte. Men samma hand lite längre här så... Så kan jag säga såhär, jag bara ljuger, det är inte sant. Men lite längre ner har misstag så här, kanske där. Och handen kanske här nere. Då får vi ett budskap som heter, sätt på mig bara, jag fattar ändå ingenting.